Och vinnaren är IKEA kök. Yay! Vi sponsrar ju årets butikskoncept här. Varför gör ni det? Ja, det är ju två skäl. Dels så vill vi ju som mediebyrå och medierådgivare åt detaljhandeln och som specialister så vill vi ju synas tillsammans med detaljhandlare. Och det blir egentligen i första hand. Sen i andra hand så sponsrar vi ju årets butikskoncept för att butikskonceptet är ju egentligen det, den idé som all handel bygger på. Så att det är ju grunden för egentligen allting. Mm, mm. Vad får ni ut av själva sponsorskapet? Ja, det är ju framförallt att synas i de här sammanhangen. Och alla retailföretag är ju potentiella, eller många är ju redan kunder till oss. Men framförallt så är det ju att synas i sammanhang där det finns många retailföretag helt enkelt. Just det. Vad tycker du är den viktigaste trenden inom retail som man bara måste ha koll på just nu? Ja, det finns ju två egentligen. Dels naturligtvis att ha koll på när min kategori kommer in i e-handeln. Och den drivs ju väldigt mycket av millennials. Vi gör ju den här detaljhandelns mediebarometer. Och i år så framgår det extremt tydligt att de här som är födda i början på 80-talet och framåt. Nu börjar de bilda familjer och de börjar konsumera. Och det ser vi också hur e-handel inom de kategorier som den här målgruppen handlar. Hur den växer väldigt, väldigt fort. Så har man ingen e-handel än så måste man nog lägga på ett kol? Nej, det vill jag inte säga. Det finns ju vissa branscher där om du tar hus och trädgård eller byggbranschen, där är det inte lika brådis. För de har inte köpt villan, utan det kommer om ett antal år. Mm. När millennials börjar köpa hus, då ska man vara på tå. Då ska man vara på tå. Vad tycker du annars är det mest spännande som sker i handeln just nu? Alltså vi som medierådgivare vi är ju mitt i stormens öga egentligen. Dels har vi då en handelsutveckling som sker otroligt fort i vissa kategorier eller generellt sett. Och sen har vi då pålagt en förändring av medielandskapet som också sker väldigt, väldigt fort. Mm. Så att, och det som jag brukar säga att det är ju inte i de lugnaste marknaderna som affärsmöjligheterna finns. Utan det gör ju för våra annonsörer såklart och våra kunder. Kan vi hantera det här på ett bra sätt så finns det ju enorma möjligheter. Vad har du då ditt viktigaste råd då till den som står mitt i det här stormande mediehavet? Vad är det viktigaste att tänka på? Ha is i magen. Ta det lugnt. Det går inte så fort som man tror. Konsumenten agerar mycket långsammare än vad företagen gärna gör. Så ha lite is i magen och håll koll så går det här bra.